klart skepp. Tack så mycket. Stöd det allierade målet. Koncentrera eld mot det fientliga örlogsfartyget. Alla maskiner högsta fart. Alla enheter begär eldunderstöd. Koncentrera eld mot det angivna målet. Alla enheter, koncentrera elden till målet. Alla maskiner i normalläge.
fientligt slagskepp upptäckt. Fientlig kryssare upptäckt. Alla enheter, koncentrera elden till målet. Jag behöver eldunderstöd. Tack. Väl kämpat. Inta området. Lystring, rapporterar målets position. Kontakt. Fientligt hangarfartyg. Alla enheter rapporterar ett strategiskt målsposition. Mottaget. Jag tar det. Fientlig kryssare upptäckt. Alla fartyg begär eldunderstöd. Kontakt. Fientlig jagare. Kamrat, understöd mig. Tack. Alla maskiner högsta fart. Fall tillbaka till det området. Fientlig kryssare.
fartyg. Försvara det området. Luftvärn i full beredskap. Torpeder akteröver. Brand, brand, brand. Luftvärn återgår till normal beredskap. Problemet löst, kapten. Kryssare förstörd. Tack så mycket, kapten. Torpeder om babord. Alla enheter, avancera för att inta området. Du är på egen hand. Alla maskiner högsta fart. Alla enheter rapporterar ett strategiskt målsposition. Slaget är slut om 5 minuter.
alla maskiner i normalläge. En fientlig kryssare. Jag skyllde dig en. Alla maskiner högsta fart. Problemet löst, kapten.